Lite brukar väl inte sova på mattan. Jag har ju kryper. Men vi ska ju in i en gammal först. Jag har kryper massvis. Måste du på muggen på? Jag fruktar det då. Den sidan. Bra. Erika, lite bit till. Ja, upp i sängen. Det är bara hundar som sover på golvet. Säg det högre, Erika. Så, kom så. Det här kommer på YouTube sen. Jag är för fan krypen här. Nu ska du inte krypa. Jag är för fan, det är en härmil. Nu ska du upp i sängen. YouTube, alltså det här. Erika. Erika. Jag är för fan i sängen. Ja. Vi hörs imorgon, Erika. Godnatt. Jag älskar dig. Godnatt, sa jag.